Bästa modeveckupplevelse? Jag tycker att den bästa modeupplevelsen för mig var när Dorotheas klackar gick sönder på Gyllenebergvisningen och hon bara powerwalkade rakt igenom det som ingenting hade hänt. Det var häftigt. Det var ju precis det jag faktiskt tänkte säga också. Synd. Det är ju modeveckans största snackis. Nej, jag har verkligen tyckt att Local Firm var den bästa visningen den här veckan. Nej, men de lyckades hitta någonting som kändes nytt. Afril Grunge, som de kallade på Rodeo. Det var väldeles, väldigt bra. Det kändes också passande deras varumärke. Och Frida Gustafsson var där också. Så det var... Och Emma Wiklund också. Bra casting. Gud! Det var kul. Fan vad bra!